Och så ska vi börja då igen med de där fyra hörnstolparna som det här ska bestämma den här motorkappen. Och de skulle då i det här fallet bli 55, så det är i grova drag, 55 cent. Som då kommer i till ligg på farverna och så kommer de i alla fyra huvuden då. De ska jag nu först börja med. Nu här har jag nu då lagat igen de där samma profilerna. Det här kommer som inuti lådan och det här kommer som kanten. Men nu när det blir bredare så måste jag ju la lite mera massivare. Så nu utgick jag från 60, lite på 60, 62 eller vad det kunde bli den här. Så jag måste, för att annars så blir det här så smalt, det här rummet här som egentligen som ska hålla båda delarna ihop. Men här har jag nu då fyra stolpar, så och jag börjar med bredden och lite hit på något bredare. Jag vet inte vad jag ska sätta för sortas. Ska vara sponta förstås, men att vi ska se. Men nu håller jag på med de här sidorna, eller det här är gavlarna, ändarna, bak och fram. Men råspont som jag har hyvlat nu då, så ser det ju lite så det gammeldags ut då. Men nu är de här ändarna färdiga. Och det här är lite drygt det här nu. Mycket drygare än det här med skivor, men att, och inte ju det här någon fin snickare, och jag har aldrig varit någon fin snickare, men det värmer hjärta. Och det som är viktigt i sån där gamla allmoge sammanhang. Det ska vara varmt att se på. Nu har jag ihop hela ramen runt om. Och här är ju förstås då mera lutning bak till. Det kommer bak i eller aktar ut. Och det här kommer förut. Så där är samma lutning som svänghjulet. Men. Får ju se nu då hur han passar. Sist och slutligen. Och så tänkte jag också här att växelspaken så får också vara inom. För att jag var på tal lite om här att om vi ska ha fått så stor motorkapp så vi ska ha fått batteri till rums. Och nästan så jag skulle kunna tro att det kan ryms där nu. Den blev ju nog lite onödigt hög nu. Men det här, jag har ju inte ner den nu för propelleraxeln, så jag ska komma nog ner 5 cm nu. Men det brukar ju vara så att jag brukar hellre la lite för högt. För det går som sagt titta bort då på övre varven. Om det är för högt, men att jag tror att vi ska ta ner den först nu, så mycket som det behövs. För det här är bra att jag har lite extra rum nu inuti. Det här är inte heller en brist på utrymme
inte gå på sidorna, så kan man ju använda det som ett sådant bra bord då till ha. Nu har jag tagit ner den här höjden på lådan med 10 cent och tar djur för propeller också. Och det här och har den nu som då i princip riktad som man skulle kanske kunna komma. Jag kommer då till att ha ett hål där som för väven, att man nu får väva igång den om man inte nu har något annat. Men här så tycker jag nästan att jag har lyckats nu till få nå ett sånt där utrymme för den här batteri som var på tal. Man bara höjer upp lite så jag går över axeln. Så går det riktigt bra att få ett batteri till rums. Så det var nu bra. Men annars nu så tycker jag nog den var riktigt perfekt nu. Så passar bra med sån där tre bredare. Så nu har jag bara till börja med locket då. Det blir inte något mera idag nu, för jag har varit 30 grader nu här hela tiden, så jag måste fortsätta imorgon ännu. Så får jag börja med locket då. Här har jag nu börjat med locket då. Och det blir samma sorts panel som jag använder mig utav, som jag hövlar lite tunnare. Här lägger jag nu då den här innerramen som då ska bestämma att locket ligger hålls fast bra, lite glappt men inte för trångt, och att det här man får uppe bra. För att blir det för trångt så vill det ju bli heller som vanligt, att man när en sån här stor bred platta med bredare utvidgar sig så sväller det ganska mycket, och då far det ju mot sidorna. Nu har jag inte här då klämt ihop det här någonting med skruvtvingor. Jag har bara låtit det falla som det faller, för att skulle man klämma ihop det så skulle jag kunna bli en böjel på mitten när det sväller. Så det får vara lite glapt. Men nu har jag det här då fast, de här fast lite underifrån som jag ska lägga, och sen så svänger jag på och lägger fast dem lite med spikar. Sådana spikar som jag drar bort sedan. Och så skruvar jag underifrån. Men jag ska prova det först då. Men att nu måste jag då såg ur de här kanterna här. Så att man skruvar fast det då först när man tycker att det är passligt. Och då är det förstås det här överlappningen då fram och bak som jag brukar då lite bestämma. Jag har ju det här nu mera bredd och mera längd än vad det är, så att man får då justera det då, så att det blir som både diagonalt och att det retar upp lådan ifall den är lite sned då. Och sen att man då får gör den här sista designen då med att såga fritt bort som det som är extra då. Lägger man det för noga så lämnar inte någonting till såg inte. Det blir bara vad det blir då. Nu har jag locket på plats och provar det första gången. Och det här, men nästan blev lite trångt, men jag vet inte, kanske jag ska prova så det i alla fall. Det här finns nu då material till ta här. 5 cm i varje sida. Nå, här är inte 5 cm, men att i alla fall så, och här bak eller fram och bak där så finns det då, så jag får la en passlig, men att den här lådan
råkat faktiskt den här gången till vara riktigt diagonal, så att man många gånger måste sidoförskjuta dem lite, så att man som får, när man bygger de där stopparna då på sidor, så att måste man i stadiet sätta så att man får en diagonal, för att inte det är ju så att locket brukar pass när man svänger om, men att i alla fall, och jag behöver inte heller inte, men att jag brukar la en sån litet skov där bakom lite, så att man får handen lite till lyft upp locket. Och här framme i det så brukar jag la mindre för att inte ska få någon vindfång som lyfter upp locket när det blåser. Men i alla fall så har jag nu sådär, så att jag tror nog jag bara att det skruv fast nu. Men då brukar jag skruvan då på det viset att jag skruvar dem sådär snett. För att sätter man 10 skruvar i en sån där, ribba, så spricker den. Så därför måste man fördela lite. Lite så det zigzag. Nåja. Nu har jag motorkappen färdig. Det blev riktigt, riktigt nätt. Med lite lutningar och fram och bak och sidorna. Så här var ju som jag menar då här zigzag lite, så att man inte som ligger i samma, så spricker den här undre biten. Och så har jag här då som det sidostöd på båda sidorna som hindrar att lådan far sidledes. Och så har jag där två sådana där klossar som hindrar att den kommer framåt, så den hålls på stället. Men den är ändå lätt att lyfta bort. Och där blev det nu bra rum för att sätta en batteri då nog, men att först måste man dra avgasslangen under och sen batteri på. Så, men det får han fixa själv sen senare. Så där. Nu var den här filmen okej. Okay.